fått samma humor som din mamma. Och jag går kvar i dina jeans. Du säger jag ser annorlunda ut på något vis, men jag är nog densamma. Jag bara dricker lite mera vin. Om du har sålt din brorsas gamla Amazon, om du har tjänat multum, jag vet inte, jag tror att för mig den handlar om lite olika saker varje gång jag sjunger den. Men det är väl framförallt kanske typ förändring på något vis. Att man inte alltid hinner hänga med och så. Ja, alltså det här är, det är min pojkväns lägenhet som jag barrikaderat för stunden. Och Umeå, ja, jag har flyttat till Umeå för att plugga. Så att det på den vägen det. Men det blir ju mer och mer ju längre man är här. Vidgas det liksom, man lär känna andra människor och så. Så att det, ja. Det jag tycker är kul med Umeå är att det är så mycket musik.
i omlopp. Så man blir ganska peppad själv att hålla på.